Ja, jag gillar ju hockey, det gör jag. När jag var i 18-20 års åldern så var jag själv engagerad som ordförande i ungdomssektionen i Glimåkra. Med de ungdomarna hade man många fina minnen och åkte Skåne runt på alla de här hockeyarenorna. Vi hade ganska stor framgång med ett pojklag som till och med gick till pojk-SM, och det var fantastiskt för ett sånt litet samhälle som Glimåkra. Lycka till, grabbar!